Ja, nu har jag gjort en lista med nyckelord här. Nu får vi se hur den här nyckelordslistan kan hjälpa oss. Jag kopierar listan med nyckelord. Startar en webbläsare. Skriver in ub.uu.se. Då kommer jag in till universitetsbibliotekets sökmotor här. Och den är mer potent än vad man kan tro. Jag klistrar in min lista. Klicka på sök och får, hur många träffar tror ni? 13 000. Det är ju lite mycket då. Men om ni tittar här i kanten så väljer vi, ja, vi väljer fulltext såklart. Vi vill ju gärna kunna läsa de här olika artiklarna som vi hittar. Och vi klickar i peer reviewed för det är ju någon form av kvalitetsgaranti. Vi klickar i tidskriftsartiklar. Och då ser vi, då är vi redan nere i 786 stycken. Det man kan göra nu är att man kan titta här på högersidan. Och titta här i ämnesordet. Mathematics har vi redan. Critical race theory var inte det jag hade tänkt riktigt. Education, det har vi med. Mathematics education, ja vi har med dem fast på två ställen. Academic failure har vi inte med. Det kan man ju överväga då att skriva dit på sin lista. Kanske. Men vi går till vänstersidan här igen och tittar på disciplin. Vi väljer education. Mm. Och så tittar vi här. Ja, vi har nu då träffar från 1927 och framåt. Lite onödigt. Jag tror jag vill vara lite modernare än så. Så jag går från typ 2010. Nej, men det kanske var lite snålt. Ja. 2010. Då är vi nere i totalt 256 träffar. Men det är inte riktigt allt vi kan göra. Vi kan göra mer. Vi kan kolla här på ämnesord. Vi vill ha mer ämnesord. Kolla, nu får vi en riktigt lång lista med ämnesord. Och här kan vi då välja ämnesord vi vill ha med. Academic achievement. Har vi kanske redan. Ja, jag vill kryssa för den. Det kan ju vara så att jag är intresserad av ADHD. Vi tar några till här bara för skojs skull. Educational research säger inte så mycket. Inclusion är intresserad av. Och secondary schools tar vi. Teaching och teaching methods. Student behavior. Hur många har vi då? 256 träffar. Nu vill vi ta bort några. Nu klickar vi på uteslut. Sånt som vi vill ta bort. Vi vill ta bort autist och at-risk students. Vi vill ta bort case-studier, säger vi, av någon anledning. Vi vill också ha bort de som har olika typer av disabilities, funktionsnedsättning. Och då räknar vi med att vi får ha kvar ADHD, men vi tar bort till exempel sådana som har nedsättningar i syn och hörsel. Varför jag nu inte är intresserad av dem. Men vi säger så, middle school vill vi ta bort och middle school students vill vi ta bort. Vi vill ha bort parents. Vi vill också ha bort, vad ska vi säga? Ja, kanske något mer, men vi kör på det. Och så klickar vi på genomför och då är vi nere i 98 träffar. Nu börjar det här bli hanterbart. Barriers to mathematics achievement in Brunei secondary school. Brunei, hur är det med generaliserbarheten mellan Brunei och Sverige? Kanske, kanske inte. I once was lost, but now I'm found. The mathematics journey of an African American male mathematics doctoral students. Det verkar vara en fallstudie. Det vill jag inte ha. Eller det kan man ju vilja ha, men jag vill inte ha det här. Här, students motivation in the mathematics classroom, revealing causes and consequences. Då klickar vi här på full text. Och vad händer då? Då ska vi nämligen få, eftersom vi är inloggade, så ska vi nämligen komma åt full text, PDF.
och kunna läsa artikeln. Inloggning pågår. Download PDF. Här. Och här har vi abstractet, kom ni ihåg. Ofta är det inte mer än 150 ord. Sen kommer introduction, precis som vi talade om i en tidigare film. Och så kommer lite om motivation. Här är centrala begrepp, teorier, tidigare forskning, precis som vi har pratat om. Snart då, vet vi, så kommer det metod. En metod ska ju komma här någonstans, eller hur? Här kommer forskningsfrågorna, sist av allt i introduktionen, precis som de ska. Härligt. Och sen kommer metoden. Och här ser vi 321 sixth grade students. Ah, på Cypern. Ja, det är okej. Men 321 studenter eller elever i sjätte klass. Tveksamt om det är det jag är intresserad av. Här ser vi att de beskriver mätinstrumentet. 35 frågor, Likertskala, det vill säga man kryssar i på en femgradig skala från 1 till 5. Ja, om vi då går längre ner här så ser vi urval, mätinstrument, dataanalys och sen kommer resultatet. Här kommer en faktoranalys. Och det är ett resultat. Så här har vi en figur. Vi har en tabell, en tabell till och vi har ganska mycket text. Precis som vi talade om i en tidigare film. Vi har ytterligare en figur och sen kommer diskussionen. Och diskussionen inleds, som vi sa i en tidigare film, med en liten resultatsammanfattning. Och sen så diskuteras resultaten i förhållande till tidigare forskning och i förhållande till de teorier och centrala begrepp man använder. Och sen mot slutet här kan man ju slå sig i backen på att det kommer någonting om framtida forskning. Och sen kommer ett appendix med frågor och något liknande. Nej, det var inte frågor, det var en. Vad var det här? En. Factor loadings. Ja, det är alltså resultatet av det utskrivna resultatet av faktoranalysen. Och sen kommer referenslistan. Ta-da! Är jag nu smart? Så ser jag till att spara den här. Och eftersom det här är en Mac så är jag som så att jag klickar på skriv ut. Spara som PDF. Och sen så skriver jag students motivation. Och så sparar jag den i en mapp. Nu sparar den på skrivbordet bara för att. Och då har jag den här. Kan läsa den när jag vill. Behöver inte ens vara uppkopplad. Och då är frågan, hittar vi något mer här? Vi säger att den där är intressant. Vi hittar på den. Vi vet ju att det är en ganska ny artikel eftersom vi satte en gräns typ vid 2010 till 2016. Och här kan vi då välja att öppna den som PDF och jag väljer att öppna den som en icke-interaktiv PDF. International Journal of Inclusive Education. Minsann. Verkar intressant. Här har vi vårt abstract som vi tar oss igenom snabbt. Social and emotional learning och inclusive education. Kan vara intressant. På det här sättet, hur som helst, så tar man sig runt. Man ser till att uppdatera sin lista med centrala begrepp när man kryssar i dem. Så nu har jag fått lite fler som jag skulle behöva lägga till. Här ligger de nämligen. Academic Achievement, Teaching Methods. Alla de här är ju sökord. På det här sättet ska ni leta upp 8
artiklar som ni tycker är intressanta. Ni ska redogöra för det centrala innehållet i artiklarna. Det ska handla om läs-, skriv- eller matematiksvårigheter. Företrädesvis för gymnasieelever. Det kan också vara så att ni väljer grundskolan. Det kan vara så att det inte finns så mycket forskning för gymnasiet. Utan då väljer ni grundskolan. Men 8 artiklar. De ska finnas med i referenslistan längst bak av er examinationsuppgift. Och ni ska hänvisa till dem i er forskningsöversikt. Mer instruktioner avseende antal ord, sidor och så vidare finns på hemsidan. Lycka till!